Nu så hälsar vi dig varmt och hjärtligt välkommen hit till webbsändningen från Gemensam Framtid den här veckan. Som den här veckan lite speciellt nog inte är på huvudkontoret i Alvik direkt, utan vi har tagit oss ut på Lidingö. Det finns på Lidingö konferens- och utbildningscenter och folkhögskola här ute. Jag heter Lasse Svensson, processledare för Gemensam Framtid, och vi skulle naturligtvis kunna prata väldigt mycket om den här veckan som ligger framför. För nu är det konferensvecka äntligen. Och imorgon så bär det av för väldigt många av oss ju runt om i landet till Linköping, där vi ska konferensa först tillsammans med de gamla kyrkorna så att säga, och sen från torsdag kväll till söndag eftermiddag eller söndag middag tillsammans med Ensam Framtidens första ordinarie kyrkokonferens. Men fokus blir istället nu på den konferens som pågår just nu, och bredvid mig har jag Bertil Svensson. Välkommen till sändningen, Bertil. Ja, tack för det. Hur känns det nu? Jo, det känns bra. Vi har ju förberett den här internationella konferensen ganska länge, och nu är vi i slutet på den konferensen. Och det här är ju någonting alldeles fantastiskt och unikt, och jag är väldigt glad att få se detta på plats här. Alltså för här möts då alltså bildarsamfundens på något, ja, inte alla kanske, men väldigt många av de internationella partners möts här. Ja, jag skulle nästan säga att i stort sett alla partners som vi har en levande missionssamarbete med, de finns här. Och det är ju folk ifrån alla olika världsdelarna, och det är ifrån 23-24 länder. Och sedan söndags kväll då så har man sammanträtt här, och hur många gäster finns här? Ja, jag tror att det är utländska gäster, 45-50 personer, och sen är vi ju då ett antal svenskar, så vi är över 60 personer här ute. Det är fantastiskt roligt. Och nu har vi fått presentera oss alla kyrkorna för varandra. Och det är klart, du kunde det mesta. Du är koordinator i den gruppen, den temagruppen som vi kallar för internationellt. Men var det någonting som du också, till och med du, fick lära dig? Ja, man lär sig ju hela tiden. Och jag tror att det som var intressant, det var väl också att se att vi alla lär utav varandra, och hur, vad ska jag säga, ett samarbete mellan våra vänner från de olika länderna. Jag är rätt säker på att det kommer att tas kontakter inte bara direkt med Sverige utan mellan de olika länderna. Inte minst i det vi kallar för turkiska bältet och Centralasien, och där flera personer aldrig hade mött varandra tidigare. Och det var mycket intressant information och väldigt viktigt. På så sätt så blir ju Gemensam Framtid inte bara en brygga mellan samfund i vårt land utan också över världen, och det är ju fantastiskt att se, och också som du säger hur mycket vi har att lära och få tillbaka också utav varandra, oavsett varifrån vi har våra rötter så att säga. Vad händer nu då framöver? Konferensen fortsätter idag? Ja, och vi avslutar idag, och idag väntar vi oss att vi ska få en massa utmaningar till Gemensam Framtid ifrån våra vänner. De har fått lyssna till dig och flera andra här och fått del av alla dokument som har producerats med teologisk dokument och strategisk plattform och så vidare. Och det finns säkert många frågor och utmaningar. Och sen frågan hur vi ska kunna samarbeta framöver och hur systerkyrkor mellan sig ska kunna samarbeta. Just det. Ska jag säga det också att nu sänder vi på ett lite annat sätt än vi brukar, men vi tror att det ska vara möjligt att gå in precis som vanligt i bambusefönstret här som du ser oss i, och skicka in en fråga. Men du kan också mejla på live@gemensamframtid.se, så ska vi försöka ta vara på det också nu mitt under sändningen här. Vi tror att vi ska klara det, så försök väldigt gärna med det. Annars tar vi hand om frågan så småningom. Vi har varit förberett här, så att du har bett några av våra gäster finnas med här. Ja, det har vi. Och vi har från lite olika världsdelar. Och, what is your name? My name is Ge Baojian. And you come from? I come from China. And what is the task there? I'm pastor working in the seminary and the Hubei Christian Council. Det är alltså Ge Baojian från Wuhan i Kina, och hon är pastor och lärare vid Hubei Christian Council och teologiska seminariet i Wuhan. Thank you. Och sedan har vi en man här som kan tala norska, så att du får presentera dig själv och var du kommer ifrån. Yeah. Jag heter Batir. Jag kommit från Turkmenistan, men nu är det jag norsk turkmener. Så det var hyggligt för mig att komma här i Gemensam Framtidskonferensen. Det var fint att vara samman här, och jag önskar välsignelse framtid och Guds kraft för den nya församlingen.
Tack, Batyr. Och vi är glada. Det är inte så ofta vi har någon från Turkmenistan i vårt sammanhang, så att vi är glada för det. Och sedan har vi en kvinna från Latinamerika. ¿Cuál es tu nombre? Mi nombre es Rosa Sam Posli. ¿Y cuál es tu tarea allá en? En Nicaragua, bueno, trabajo con el Seminario Teológico Morava, pertenezco a la Iglesia Morava. Det är alltså Rosa Sam ifrån Morava-kyrkan i Nicaragua, och hon är ansvarig för det teologiska utbildningsprogrammet på distans i Nicaragua. Muchas gracias. Rosa är pastor och undervisar alltså på seminariet. Jag är alegre y muy contenta de estar en esta asamblea. Och jag är mycket glad och tacksam att få vara på den här samlingen. Gracias. Ja. Sedan har vi en vän ifrån Kongo som kan tala svenska, så du får presentera dig själv och säga någonting om vad är din uppgift. Ja, tack. Jag heter Eddie Diafanakana Diantete. Jag är pastor och jobbar som missionsföreståndare i min kyrka i Kongo. Hur kan du prata så bra svenska då? Ja, jag var här och lärt i ett år i en folkhögskola i Malung. Ja. Tack Eddie för att du är här, och du får representera Afrika. Ja, tack. Tack. Och sedan har vi en broder ifrån Mellanöstern. Please present yourself and where do you come from? I'm Pastor Samuel Hanna. I'm from the Middle East, from Syria. I'm the moderator of the National Evangelical Synod of Syria and Lebanon. Det här är alltså Samuel Hanna som kommer från Syrien, från Homs, som vi känner till. Och vår broder har delat berättelsen om situationen i Homs. Han är ordförande för den evangeliska synoden i Syrien och Libanon. So thank you very much for coming here and sharing your testimony and about the work. Very glad to be here, and I wish you all the best and your unique united of your churches. Mm. Han Samuel är mycket glad över att vara här, och att han önskar allt gott för den nya kyrkan. Thank you very much. Thank you. Yeah, we have also a brother from India. Please, your name. My name is Daniel, and yes. I come from Methodist Church in India. Okay, thank you. So we have vi har alltså Daniel från Methodistkyrkan i Indien, och vi har alltså från de tre bildarsamfunden, Missionskyrkan, Methodistkyrkan och Baptistsamfundet. Thank you very much, Daniel. Tack så mycket, och det här är ju ett fantastiskt vittnesbörd av hur just kyrkan är världsvid, och vi är en del av den världsvida kyrkan tillsammans, den universella kyrkan som ju är fantastiskt att få del av. Nu Bertil, vad händer nu? Våra internationella gäster är ju inte bara, de är ju på den här konferensen nu, men följer också med till Linköping. Ja, vi har en full buss som åker härifrån imorgon bitti till Linköping, och där kommer de att vara med på lite olika samlingar, både nu när de tre bildarsamfunden har sina egna samlingar, men sedan framförallt naturligtvis när Gemensam framtid startar upp, och det är då seminarier av olika slag, och de är med och som förböns och leder förbön eller på olika sätt i gudstjänster, och i minglandet hoppas vi naturligtvis också att många passar på att ta kontakt med våra vänner. Jag vet att det är många som redan har planerat in det, men de har såna här namnskyltar med sina flaggor på, så när ni ser dem i Linköping så hoppas jag att ni passar på och samtalar med dem och knyter kontakter. Just det. Och det är otroligt spännande det de har berättat. Så ser ni någon med en sån här namnskylt, och framförallt om det inte är en svensk flagga, så hugg och lyssna in när ni får träffa dem i Linköping. Och vi är ju så att vi kommer ju fortsätta också att webbsända en del ifrån Linköping. Så att, och naturligtvis förhandlingar och gudstjänster. Och det är ju också så att alla gudstjänster, alla de fyra stora gudstjänsterna som vi har, de filmas också för SVTs räkning och börjar sändas två stycken nu innan sommaren och två efter sommaren. Så att det finns ganska goda chanser att få reda på mycket vad som händer i Linköping om du hänger med via dator, och vi också faktiskt via tv då, om du inte har möjlighet att komma. Har du möjlighet att komma till Linköping så ska du självklart göra det. Det finns ganska mycket som är öppet för alla, och det finns också biljetter att köpa till det som är lite särskilt, och så som konserter och sådant, så att det kan man naturligtvis också alltid komma till.
Ja, då ska vi stänga igen sändningen härifrån och vi ska göra som vi alltid gör vid avslutningen på våra webbsändningar, att vi ber tillsammans. Och nu så ska vi få hjälp utav vår vän här från Kina att be, som du får be på ditt språk. Vi ber tillsammans.主耶稣，我们谢谢你，下面一起真神感谢你。我们今天为到瑞典的三大教派的合议，向你献上感恩。愿你将同心合一的灵赐给他们，让他们能够不但是兴旺瑞典的教会，也兴旺欧洲的教会，兴旺全世界的教会。愿你大大的赐福于这个教会，让我们都能在基督耶稣的名下归在你的名下，能够更好的传扬你。 荣耀归主名，奉主耶稣基督名祈祷，阿门。阿门。阿门。 Vi tackar dig som har följt oss på den här webbsändningen idag, och du är välkommen att lyssna och höra mer från oss. Tack så mycket till alla medverkande som har funnits här och på återhörande.